Jakten på Charlie har börjat. Till vår hjälp har vi en M21, vilket är i princip en M14, fast med kikare sikte. Jag vet faktiskt inte om de gjorde några fler ändringar än det. Men vårt mål just nu är att understödja egen trupp, se till att försvara Delta så gott vi kan och helt enkelt slå ut fiendens skick där vi hittade. Det här kommer inte bli någon video där ni när ni ser mig skjuta folk på löpande rad. Utan det här kommer bli en video där vi långsamt och metodiskt försöker skaffa oss en bra position för att understödja vårt lag. Det är nämligen den sortens spel Rising Storm är i grund. Så tanken är främst att vi som prickskyttar ska befinna oss på en position där vi inte väntas vara. Det vill säga vi ska hålla oss borta från allt sånt som de vanliga infanteristerna kan tänkas använda som skydd. Sandsäckar, byggnader, allting sånt är sånt som fienden kommer att ta skydd bakom. Och som våra kommer ta skydd bakom. Om vi befinner oss bland något sådant så kommer vi bli upptäckta. Därför att vi ska egentligen bara... Det hindrar oss i och för sig inte att röra oss snabbt då vi känner att vi har ett behov av det. Träff. Yes! Haha! Där fick vi Nyberg! Kära Nyberg! Så vi fick vår HVT, High Value Target, det första vi gjorde. Recon is in the air. Var har vi... Har vi någonting mer där någonstans då? Jag menar, det vore synd om vi inte sköt några av hans kommunistiska kamrater också. Den där killen är på vårt lag, är jag i alla fall säker på. Han lobbar granater framför sig, vilket innebär att han... straight ahead of you, Charlie. Jag försöker avgöra vem fan det som är som ligger där, men jag kan inte ge honom mer tips. Förutom att det finns en Charlie där han... Jag försöker rusha honom. Träff! Charlie, nedkämpad. De frågar just nu om en sniper kan rensa högra sidan på kartan. Snipers kan liksom inte rensa högra sidan på kartan. Snipers kan trycka ner fiendens värdefulla assets på högra sidan av kartan. Han är med oss. Eldupphör. Eller snarare, vi har inte eldtillstånd på honom. Den där zonen hade vi dock eldtillstånd på. Vi ska se om inte vi kan övertyga honom att ducka. De försöker övertyga mig att ducka istället. Jag sa tidigare att det här var ett sånt ställe som en prickskytt egentligen inte skulle vara på. Men just nu så känner jag att jag kan behöva lite mera stenar och gömma mig bakom. Problemet är att... jag ser inte så där jättemycket fiender härifrån, så... Vår egen befälhavare lägger artillerield över målet, så... Han är med oss. Sen måste jag också ta i beaktande att jag har varit på samma plats lite för länge. Visserligen inte på samma plats som i att jag
bokstavligen varit på samma plats, men jag måste utgå ifrån att fienden kan tänka träna till att här någonstans finns det en prickskytt. Och kanske kallar in lite artilleri åt det här hållet. Med tanke på att vi prickade Papa Bear förut så tror jag att han, hela den här grejen var bara för att han var sur över att bli plockad av en prickskytt. Jag tror i alla fall det var Papa Bear vi plockade tidigare. Bara för att göra vårt liv extra roligt nu så har vi just nu hamnat nära Punkt Echo, väldigt nära. Vi har inga granater på oss. Vi har visserligen en 1911 pistol för nära avstånd. Ja, typiskt, nu har vi klippat med någon annan som... Så, vi har tagit oss tillbaka nu. Då får vi se om vi inte kan hjälpa till att pressa här istället. Inte för att jag tror att det kommer finnas så mycket i omedelbar närhet. Är de minsta egentligen... Ah, där hade vi dig. Dig som rusade in i huset. Och försökte rusa rakt mot vår stridslinje. Okej, vi har ett problem här nu och det är att vi behöver ta det där objektiv inom 5 minuter. Om inte vi har gjort det så förlorar vi. Som sagt, det här med compulsive reloading. Jag har både som vana och ovana att i den här sortens spel ladda om. Nästan, jag skulle säga för mycket. Där hade vi dig. Kom igen, upp med huvudet. Upp med huvudet, det är allt jag begär. Fan också, fienden verkar trycka tillbaka oss rätt rejält här. AC-47 inbound, take cover. Trycker de oss tillbaka för mycket så är det dags att försvara oss med pistolen. Men förhoppningsvis når en ny våg infanteri oss. Fort nog där. Japp, vi kan inte stå upp. Eget artilleri anfaller i alla fall. Nej, förlåt, en AC nedkämpar just nu fienden vid. Alltså jag är säker på att jag såg rörelse där någonstans, men tydligen så hade jag fel. I can't see anything. What are we supposed to do? 3 minuter. Så här ligger landet just nu. Antingen så tar vi Punkt Echo, eller den där punkten, så fort som AC:n har slutat skjuta. Eller så kommer vi att... Okej, är du... Vilket lag är du på egentligen? Jag tror att det där är en Charlie. Vi får se. Jo då, det var en Charlie. Det innebär att några Charlies försökte antagligen smyga sig på den basen vi redan hade intagit. Och det är ett bra tecken egentligen. Därför att om de fokuserar på den basen, då har vi allt bra. Där egen trupp, jänkare. Problemet är att vi behöver mer trupp uppe vid Echo. Det har inte vi.
Jag skulle säga att vi har så lite egen trupp uppe vid Echo, så att... Fan. Han sprang. Jag tror vi fick en träff i kroppen på honom, men jag tror inte den var dödande. Jo då! Ännu en träff i Nyberg. Skydd! Det ramlar ner artilleri på oss. Jag tror inte Papa Bear gillar mig. Nej, faktum är att hans artillerianfall just nu är välvalt. Och anledningen till att jag säger det är för att hans artilleri just nu trycker ner oss. Men jag tror inte Papa Bear gillar oss ett dugg faktiskt. Jag tror att Papa Bear verkligen, verkligen, verkligen hatar oss. Och jag tror inte vi... Alltså såvida inte det där verkligen sista, verkligen dåraktiga försöket att ta E fungerar, så kommer vi att förlora. Det värsta... Ah, fan också. Vi fick två stycken med pistolen. Overtime, det innebär att det finns en chans, men inte en stor den. Overtimen är bara på en jävla... Nah. Jag tror att vi kommer att misslyckas med och ta området. Men det beror också lite på huruvida vi kommer att lyckas med att hålla det. För just nu kan vi... Ja, problemet är vi kan inte spana på vår squad leader och verkligen hjälpa. Åh! Båda punkterna är contested just nu. Och David är återtagen. Kan vi bara säkra upp Echo innan overtime på 30 sekunder så... Nyberg bara, all Americans want the D. Nej, vi want the E. Därför att E är just nu den vi slåss som mest om. Our reinforcements are depleted. Det är inte ett bra tecken. Det innebär att om vi dör nu så är vi döda på riktigt. Å andra sidan, det gäller för motståndaren också. Men där tog tiden slut och vi förlorade. Men vi fick real fake guns två gånger, så jag är nöjd. Mycket nöjd.